Svart. Svart outfit som det borde vara. Det betyder att du representerar ondska som jag. Jag är väldigt glad över detta faktum. Du har väl. Jag är en nattriddare. Men jag representerar vänlighet. Och godhet. Men du låter till och med som en dålig man. Jag hade en svår barndom. Banditer dödade mina föräldrar. Jag förstår. Förresten, den här pojken är din son. Nej, det är en son från Joker. Av Joker. Och jag är bara hans fosterförälder. Joker var en bandit. Må hans fars vätskor påverka dig och skingradig man av din förlörare godhet.